Så efter 4 eller 3 månader, eller jo, det är faktiskt 4 månader, så ska jag börja om med det här. Och det är absolut sista avsnittet i säsong 1. Det kanske kommer en säsong 2 2022. Men i alla fall, det här är sista avsnitt som kommer ut 2021. Och det är alltså säsong 1 i så fall. Och jag hade stannat borta för att jag hade fått vänta till Snabbfakta hade laddat upp 100 videor som jag kunde lägga in i min video. Men det tog ju för lång tid. Och då har jag inte velat göra såna videos. Eller ja, den här videon åtminstone. Det är bara en. Men jag tänker nu, vi tar inte 25 som jag kan räkna med, utan vi tar alla som jag kan räkna med ända fram till avsnitt 100, som då är Palmemordet. Men först så kanske ni också undrar, du kanske inte kommer ihåg vilken du slutade på. Och jo, faktiskt. Jag har kollat på senaste avsnittet och det var Fukushima-olyckan som jag hade tagit senast. Så nu har vi Lucid Dreaming. Och det kan ju hända att jag säger fel, men nu ska jag säga rätt. Om jag ens kommer ihåg det. Om jag inte kommer ihåg så får jag säga det som jag får tänka på när jag ser skärmen. Eller ja, thumbnailen heter det ju. Inte skärmen. Så det är så här. Har du varit mad om Lucid Dreaming? Alltså, har du varit klardrömmande? Nej, inte vad jag vet i alla fall. Men sen har vi Åland. Vad vet du mer om Åland? Skulle du vilja åka dit? Alltså, det jag gillar med Åland är att det är typ exakt samma språk som i Sverige. De har bara svenska där, även fast Åland tillhör Finland. Men det är ju så att i Finland så snackar man ju finska i inlandet och på kusterna snackar man svenska. Fast det är så här, hej, jag heter Oscar och det är så här, man uttalar U som ett O och I som E. Och det är så här, inte E direkt, utan E. Men i alla fall, om ni kollar på Mumintrollen så kanske ni känner till hur det låter om man snackar finlands svenska. Och jag gissar på att de snackar så i Åland också, även om jag aldrig varit där. Jag vet inte riktigt om jag skulle vilja åka dit i sådana fall. För det känns inte som det är exakt samma tema där som i här i Sverige liksom. Men vi går över till Mars. Vad tycker du om det? Mars är riktigt snygg. Jag gillar de här fakta och sånt. Musiken har sagt att den är avslappnande. Och det tycker jag fortfarande. Men sen går vi över till Costa Concordia. Vad tycker du om den händelsen? Det var dock Chetinos fel. Chetino känner jag som en idiot. Han får nog sitta i fängelset i 8 år till. Alltså så här mycket. För nu har det ju gått 8 år sedan han fick 16 års fängelse. Så han kommer komma ut år 2029. Då jag är 22 år gammal. Jag räknade fel. Jag räknade med att han fick 16 års fängelse år 2013. Men av då Costa Concordia sjönk. Han fick det 2 år senare. Alltså år 2015. Så han kommer ut 2031. Alltså då är 24 år. Om 10 år. Men vi vet inte. Chetino är inte jättekänd direkt. Och sen har vi 50 000 special. Alltså 50 000 prenumeranter. Hur många prenumeranter hade jag när han släppte den videon? Och då ska vi se här. När släpptes den här videon? Den släpptes den 23 april 2021. Och då ska vi ta och kolla in på mitt konto här. Okej. Nu är kameran i vägen. Men som jag kan se så har jag nått... ska vi se den 23 april. 123 prenumeranter hade jag då. Okej. Men då är det bara att gå tillbaka. Vi ska till framsidan igen. Inte vara inne på den videon. Och då så ska vi titta på den mest avlägsna platsen. Och där ser han, känner du till fler otillgänglighetspooler? Alltså en avlägsen plats. Och nej, det gör jag faktiskt inte.
Det är lite svårt att göra det. Men nästa är en creepypasta. Mannen i ögonbrån. Den kan jag utan till. Men den är nästa video som jag ska prata om. Nästa video som jag ska prata om är Tjörnbrokatastrofen. Och vad tycker du om den? Alltså, den har jag ju känt till väldigt länge. Och jag har ju alltid velat söka hur det hela gick till på YouTube och sådant tidigare. Men jag hittar inte så bra information till det. Och jag tänkte verkligen säga tack för att du la ut den, Snabbfakta, när den kom ut. Och sen, vad vet du för skrämmande teorier om verkligheten mer? Jag vet inte om det är det. Jag har bara sett den där videon en enda gång. Bara för att jag tyckte att det var... När jag tittar på den videon så får jag verkligen så här känslan av att jag vill titta på något annat. Så därför har jag inte tittat på den där mer än en gång. Så jag vet inte vad de säger i slutet. Men om det hade varit om jag visste fler skrämmande teorier om verkligheten, så vet jag inte det. Vi går över till solen. Och vad tycker du om den? Jag tycker det är verkligen spännande. Intressant fakta. Temperaturen. Hur den kommer bli i framtiden. Och liksom, hur långt den är från solen. Hur lång tid det tar att åka bil dit. Det är någonting så. Och sen, 20 fakta om ditt liv. Vad vet du mer? Alltså, jag vet inte mycket. Det, livet är livet. Man vet inte så mycket. Så. Och sen, vad tycker du om Britannic-katastrofen? Britannic, det tyckte jag var lite spännande också. Det är första gången jag såg den videon, så var det ganska läskigt. Men om det hade inte sjunkit, så skulle de ha stängt fönstren i skeppet. Så att det kunde fortsätta flyta. Men de hade ju inte gjort det. Så det flöt in vatten där och fyllde mer vattentäta skott än vad som räckte för att kunna flyta. Så det flöt inte längre. Och det var verkligen läskigt. Och sen, vad tycker du om Hindenburg-katastrofen? Hindenburg-katastrofen, den såg väldigt läskig ut. Definitivt filmen, den var väldigt läskig. Liksom. Och sen, har du ADHD? Nej, det har jag nog inte. Om jag hade ADHD så skulle jag typ inte kunna sitta här och spela in det här som skulle ha kommit ut i sådana fall. Och ni ser ju att jag sitter helt stilla. Och ADHD-personer kan ju inte göra det så lätt. Och exempel är personerna Isak Teimark och Hugo Ylberg Björkman. Och de har ni nog inte sett så mycket. Ni kanske har sett Isak på hans gamla TikTok-konto. Men som han raderade. Och han har dock skapat ett nytt, men han har aldrig följt mig. Och jag vet inte så i alla fall vad han heter. Och jag hörde ju om att Hugo Källgren blockar hans TikTok-konto. Och Hugo Ylberg Björkman går inte längre på Önnerödsskolan. Och jag fattar inte vad det är för fel. Men han gillar inte att gå till skolan. Och av någon konstig anledning, eller jag vet inte om det är konstigt, men en sak är att ni kanske känner till Brian som har varit med i mina En hel dag med sjö-vloggar. Brian Dutchmanna. Han har varit vän med Hugo GB. Nästa video är undvik öppet vatten. Och det är en creepypasta, så den kan jag inte säga någonting på. Men sen är det, vad tror du hände med fartyget Mary Celeste? Att det kom en storm ute på havet. Det är många helt säker på. Det kan inte ha varit myteri, pirater eller utomjordingar eller jättebläckfiskar. Och sen, vad är världens största havsdjur? Jag har inte gjort någon sådan video nu, så det är ingenting att säga om. Jag har inte ens tagit med några i sådana fall. Och sen, vad tycker du om 3 dagar ensam under vattnet? Ja, det är dock lite så här med 438 dagarna som är ute på havet. Det är nog lika läskigt det faktiskt. Men jag vet inte riktigt. José Salvador Alvarenga som var ute på 438 dagarna som är ute på havet. Är nog 49 år idag. Jag vet inte om han är född 72 eller 73.
Men i sådana fall, om han skulle vara född 72, så skulle han vara 49. Och Harrison och Keen, som var i båten ensam under vattnet i 3 dagar, är i sådana fall 37 eller 38 år idag. Eftersom man var 29 år 2013. Men jag har aldrig sökt information om honom. Och sedan, har du dyslexi? Nej, det har jag inte. Men jag har hört talas om att en person som heter Nils Axhede, som gick i B-klassen i mellanstadiet på underrättsskolan, han skulle ha gått i 6B, men han gjorde aldrig det förrän jag började där. Och han började på en konstskola. Han fick typ dyslexi, det har Noah Fager sagt. Och i såna fall så, han började på en konstskola på Hisingen. Och jag vet, jag saknar honom. Och det är dock nog inte sant det här. Men Alfred, han har sagt att Nils Axhede har dött av AIDS. Men det tror inte jag eller Viola. Men det hade varit hemskt i så fall. Men nu går vi över till spanska sjukan, som var 1900-talets värsta pandemi. Vad tycker du om den? Läskigt, läskigt, läskigt alltså. Det är så här, när liksom den här spanska sjukan, den hade jag hört talas om vid mars eller april 2020. Då jag fick höra från min farsa att vad är det som är den värsta sån här pandemi som coronaviruset någonsin? Och jag hörde typ spanska sjukan. Och i så fall, det är ju inte den värsta i historien. Det är självklart digerdöden, men av de här, så jag vet inte vad det... digerdöden räknas säkert som en pandemi, men spanska sjukan är ju mer lik corona. Fast nu har jag inte tänkt så mycket på corona, för att jag har hört från TikTok att allt som är corona-avstängt är inte längre corona-avstängt. Så nu bryr jag mig inte längre om corona. Och även jag är vaccinerad för typ en månad sedan. Och sist men inte minst så har vi Palmemordet. Vad tycker du om Palmemordet? Riktigt spännande. Jag gillar verkligen det är världens, en av världens största utredningar. Liksom, jag har tänkt så mycket på de här Sveriges statsministrar. Olof Palme var ju en, och ni minns kanske att jag la in honom i en av de 7 videorna. Avsnitt 2 av 3:an. Och då är det liksom Olof Palme, han var ju med på en av de tavlorna. Och det jag minns mer är ju att alla som är involverade i den där är ju döda. Palme, hans fru Lisbeth och även de tre största gärningsmännen. Alltså Viktor Gunnarsson, Christer Pettersson och Stig Engström. Och det är ju så att Stig Engström blev ju bekräftad som Palmes mördare den 10 juni 2020. Och att utredningen lades ner då på grund av att Stig Engström var död för 20 år sedan. Och jag tycker verkligen det är intressant. Och på grund av de här tre gärningsmännen så har jag tänkt på att Viktor Gunnarsson är radioapan, Christer Pettersson är Jona och Stig Engström är Theodor. Varför tänker jag så? Jo, för att det är de tre bästa i 6B-lag grön. Men i alla fall, det är nog inte mer att säga. Det här är dock ganska ett kort avsnitt, bara på grund av att, nu ska vi se hur många jag räknade med. Och det är bara 19 avsnitt, 6 färre än 25 alltså. Så, vi ser så här. Vi syns i säsong 2 som kommer nästa juni, tror jag. Alltså juni år 2022.